kan jag tycka, och ett snöbollsinlägg in till Bergström. Men oh! Bergström! Mm. Där var nyinbyggd Guldfågel Arena. Där blev han målskytt. Och sen så efter det så blev han utvisad. De är imponerat. Det får vi se när de kommer ner hit med 13 maj. Ja. Vad som, hur bra de är. Tror vi att Tony som nyutsläppte kör på grönbete. Spelar den till Böns. Med kampen Persson får med sig bollen. Får med den, får med den. Oh. Kommer förbi en. Oh, Joel Stevens har inte ett avslut där utan det är istället. Oh. Ryan Bill så till. Söker den till Joel Stevens som är friläge. Och han bränner det läget. Han, oh, det är för ett snyggt framspel. Klart. Ängelholm skulle man kunna säga har varit ett fint skott. På vänsterkanten kan han måta inlägg. Det finns gott om folk. Där finns Dakalo. Och han räddar Eskilsminne. Precis. Igen. Kan lyfta in den. Övergård. Och vilken räddning upp Dakalo. Och ny hörna för Lundsbeck. Mot Möller. Och ny räddning Dakalo. Från matchen, den första halvleken då, där Helsingborg hade massor av bra möjligheter, Kalle Johansson där till exempel, men den här målvakten, Emil Placalo, han var Helsingborg i den första halvleken där chanserna kom på löpande band, men Placalo stod i vägen varenda gång, klockrent i stolpen, och här då, Moro, han har ju hela målet öppet här, Moro skjuter i stolpen, ja det är dråpligt. Poäng ska säkras. 3-0 har man. Oskar Ahlgren. Jätteräddning igen. Ryan Binns mot Alvin Karlsson. Placalo är ute. Farligaste läge än så länge. Friläge för Adolfsson. Lyfter in den i straffområdet. Där bort har vi Rexepe. Rexepe kommer till ett avslut. Där var sen in. I ryggen. Johansson, hörnan. In. Och Placalo upp mot Mustafa. Och sen är det ett jätteläge. Men Placalo kommer ut. Han hade den där skadan på mitten som tog någon minut. Hörnan in. Plockas ner. Är det knappt. Tilläggstiden. Asiatti med frisparken. Ska vi få kvitteringen här? Icke. Hansson. Och så Slava Wahlgren. Enason och Lindqvist då! Vilken räddning på Placalo! Odo. Jätteräddning Placalo! Oj, oj, oj! Offside där också.